Bengans smek presenteras av Hit and Run Music, bilstereo utan garanti, snart från din bil. Fälgexperten, var inte mesig och dum, kör aldrig under 20 tum. Hotwire Cables, vi fixar en bil under en minut. Grejer, vem var det som skrek? Kolven och stiftet gör jobbet ur lek. Allt händer och sker är på Bengans smek. Året är 2016 och något förvirrade mannen vi ser i bilden Bengan Olsson från Broakullen. Sprungen ur den småländska myllan och hedarna har Bengan tagits från söder ända upp till Umeå i norra Sverige. I avkrokarna av stadens industriområde ligger onkel Jims gamla garage som nu ska dammas av för att kunna bli en fullfjädrad verkstad. Man har varit som lite tagen liksom på något vänster. Man, ja, att onkel Jim har liksom lämnat över det här till mig. Och, ja, så det är ju lite tokigt sådär. Men ja, det känns ju som att man har fått en chans i livet på något sätt att komma hit och förvalta som, ja, du ser bara bilarna som finns här, det är helt otroligt. Alltså, jag har ju länge velat skruva ihop en bil själv och nu har jag ju chansen att göra det, har ju miljön för det. Och jag måste kanske fundera på att anställa någon, jag är ju ganska duktig på bilar. Jag så där på laga en gräsklipparmotor en gång har jag lyckats göra då. Ja, med startgas och sådär. Men så jag kanske behöver någon då. Det är väl fullt möjligt att jag kanske behöver någon som hjälper mig lite grann då. Arbetsförmedlingen? Ja, det är jag. Vem är du? Vem jag är det? Och kan man ju undra om man funderar på den här själv. Men jag är Bengan då. Ja, jag funderar på om du kan hjälpa mig lite grann. Med vad då? Ja, så behöver en praktikant eller någon som jobbar här. Så att det finns mycket jobb här, vet du. Ja, man bara skicka hit så många du har. Kan du få? Ja, det blir kanonbra nu att hitta hit utan att få någon mejla mig då. Och jag har slippit av postlästerna dit. Men du, fridens lilje på dig med då. Jajamän, ha det bra nu. Ja, hejdå. Man ser på tusen gamla onkels hjälm här. Jag såg inte den hjälmen när man var mörkt, men det var ju jättefint. Jag minns den här när jag var liten, vet du. Den var ju så fin den här. Riktigt fin, det skulle man ju väl haft själv, och nu är den min liksom. Den är min. Ja, vad fan vill du då? Arbetsförmedlingen skickar mig. Varför det då? Det gäller en praktikplats om mekaniker. Jag ber om ursäkt, men jag låter som en liten rumpnissa här kanske, men ja, man måste veta vad man släpper in här. Känner du till onkel Jim? Nej. Ja, det är bra det. Du kan hänga med mig här, du. Vad var det hette, sa du? Krille. Kolven? Ja, det är bra namn det, du. Kom, får du hänga med här, du. Får du säga lite grejer, du. Nej, först jag tänkte då när jag kom in här och fräna bilar och jäkligt fina lokaler. Men ägarna är alltså. Han verkar jäkligt konstig när jag vet inte ens om man kan skruva. Eller Volvo med här förresten, du. Sablar. Ja, Krille då. Ja, nu behöver jag kolven då antar jag, men jag kommer från fordonslinjen då på gymnasiet och ja, det är svårt att hitta praktikplats, alltså det är fullt överallt och det är ingen som vill ha en praktikant. De tror, säger inte att man kan någonting. Nej, men jag hoppas på att skruva mycket coola bilar och håller på mycket med motorer, så det är en hel del fräna bilar bakom. Jag vet inte om det är hans eller om det är kundbilar, det får man ju se. Nej, men det var ju sen då vid arbetsintervjun som mardrömmen började. Och jag började fundera hur man skruvar han har löst med karln. Ja, så att det är bra, men hur fan var man ju. Du vet, det här är modernitet. Det är så här, vet du. Viner med Lange. Du är för fan, det är en lavemang i hela kittet, vet du. Kolla. Choco, ja, men man strypt av kaffet. Fan, ska det inte gå upp och få en kopp? Vad fan är det här? Maskin. Wittenborg. Va?
Ja, det var ju det jag tryckte på ju. Ja, du. Ska någon få en kopp kaffe här då innan det tar slut då? Ja. Vad varmt det är då. Ja, du kolven, det ska vi se här då. Det är ju viktigt här att på verkstad att man kan meka, det är ju som grejer va, när man är här. Ja, kan du bilar eller? Ja, jo, men då kan jag skruva bilar. Ja, jag kom på en fråga nu som kan vara viktig här. Ja, att man är mental liksom stark va? För det, om du är ledsen och arg, och det blir ingen bra av. Allra minst du va, så det är viktigt att vi är jävligt stabila. Jo, det är väl. För jag minns ju själv en gång för länge sedan att det var ju en tjej va, som kulla gulla. Min mamma, hon tyckte om henne var rätt mycket va. Hon var lite känslomässigt här. Hon... Kan vi ta och bryta här? Kan vi ta och bryta här? Fan vad gör vi där? Mamma! Eller jag menar min tjej här. Men jag tänker på min mamma med. Fan är hon förresten? Det här var ju bra, du verkar vara psykiskt stabil i alla fall och du är ingen yxmördare heller, så att det är bra det. För vi har gått igenom vårt och tårt redan här nu på en kort liten stund och jag måste ju säga att ställa frågan helt enkelt. Vill du ha en praktikplats här? Då får du det. Ja, jag har väl ingen val. Nej, precis. Jag hoppas det är en pärla det här, den här grabben här. För jag menar, vad är det Hemingway sa i de största näsorna är de stora krokarna. Så att vi kör hårt och ser. Du måste ju betala också för helvete. Glöm din dröm. Hallå, lägg an. Jag tänkte fara hem nu, klockan är 15:45. Ja, men du då, det är dags att gå hem. Syns morgon då. Nu kölven, vänta då, vänta då. Vänta. Fy fan, kolven. Det här är riktigt jävla fint. Jag tror inte jag skulle säga det här, men det här är en grej du kan vara stolt över. Nu ska vi se här. Jag ska bara skicka in den här. Förlåt. Men du, vet du vad? Du är ung och rask. Piercing är modernt nu för tiden, så att det är modernt. Det är lite tingel och tangel, vet du. Det gäller brudarna nu för tiden att det är modernt. Vi behöver inte ordna fler brickor idag, men vi kollar på det sen. Du. Ha det bra nu, syns imorgon. Kommer kolven verkligen komma tillbaka till sin praktikplats nästa dag efter Bengans framfart? Och kommer Bengan någonsin få bukt med kaffeapparaten? Och hur ska Bengan bli av med sina galna dagdrömmar? Fortsättningen ser du i nästa avsnitt av Bengans smek. Bengan, Bengans smek. Ärende grejer, vem var det som skrek? Kolven och stiftet gör jobbet till lek. Att händer och sker är på